Ja, vi drar ju all eld mot oss i alla fall. Wow, det tar vi. Fuck! What? Bara What? Fredrik. What? Jag tog inget damage alls. Men du landade på mig! What? Är det en grej? Jag vet inte. Men jag är ganska tacksam. Han är bakom husen när vi springer istället. Okej, okay, let's go, let's go. Där har vi en bug. Ja, nej.